Osynliga teatern. Skådespelarna dök aldrig upp. Publiken stannade hemma. Teatern spelade teater för sig själv. I afton, de osynligas fest. Tredje pjäsen, Fröken Död. Hej Stella. Petra, men du är ju... död, jag vet. Men hur kan du... vara här? Visst är det lite konstigt? Fy fan vad jag är glad att se dig. Va? Du finns ju inte. Känns jag tunn? Svårt att krama men inte har någon kropp. Jag är lite luftig nu för tiden. Vad gör du här? Vet någon annan? Nej, bara du. Har hört från mina kontakter att du tänker ge upp. Jag vet inte. Egentligen vill jag leva och få 5 barn och bli världsberömd, men det går inte så bra. Klart du ska leva, Stella, om du verkligen vill det. Du skriver så underbara dikter. Läs något för mig. Okej. Hon sväljer björntråd med gröten. Hoppas att repet i magen växer starkt och tjockt. Dagen, när allt står i lågor, ska hon klättra ner till det riktiga livet. Hon badar i olja 27 dagar i veckan. Huden så soft, inälvorna så lösa att hjärtat simmar fritt i åtråns gyttjepöl. Kom någon, kom du som precis håller ihop, som längtar efter till exempel mig. En till. Ljuva vårmorgon. Hon klickklackar perfekt när en mås från helvetet kränker businesswoman perfect choice med en stinkande blaffa. Hon glider av på nylonen, skiter på sig. Allt sugs in i vaderna, förlamar hjärtat inom en minut. Hon glömmer banken, tar taxi till havet, går med slöa steg till vattnet norr 10 321 meter över hennes huvud. Skakar fena med en fisk som bubblar. Välkommen till ytan. Jaha, du som brukar skriva så roligt. Vill du byta miljö kan berätta att livet efter döden inte är så dumt. Bara man har ambitioner. Ambitioner? Är man död så är man död. Trodde jag också. Men sedan jag dog har det gått väldigt bra för mig. Rent karriärmässigt har jag klättrat upp flera pinnhål. Enligt min nya rådgivare har jag potential att nå de högsta sfärerna. Jag är befriad från kroppen vars skötsel krävde hälften av dygnets timmar. Om man räknar in att käka, kissa, ha sex, sova och tänka på om jag är småfet eller inte. Är det inte trist och ensamt att vara död? Snarare väldigt praktiskt. Här kommunicerar själarna direkt och jag lägger ingen tid på att förflytta mig mellan scenerna. Vi har skoj ihop ibland. Jag fattar inte vad du gör där. Tror att man i bästa fall kunde försöka ner på de levande om man sköter sig? Det ska jag säga dig. Man har fullt upp. Inte en lugn stund sedan jag begravdes. Bara man vill något med sin död. Enligt outtalade direktiv från ledningen bör man som relativt ny aldrig tveka att ställa frågor om syfte och mål med att vara död. Det svar jag hittills fått är mycket hoppingivande och men svåra att förstå. Nu fattar jag ingenting. Är det verkligen du, Petra? Eller drömmer jag? Vad fan går du ut på? Ska du gå? Lugn, kära Stella. Tänk på lilla ångesten. Jag har flera gånger bett min personliga rådgivare att sätta mig direkt förbindelse med den högsta hierarkin. Varje gång har jag fått olika skäl till varför detta är ytterst svårt att arrangera. Men jag tänker inte ge mig. Har man ett mål ska man se varje motgång som ett tillfälle att skärpa sina argument. Har du en egen rådgivare? En slags skyddsängel? Är den han... eller hon? Är du dum eller? Änglar har inget kön. Tror du att pappa änglar ligger med mamma änglar och får små söta babyänglar? Döden är döden. Slutet, mörkret, det big finito. Min rådgivare är en standardängel från laget som vi klättrar vidare. That's it. Förlåt, men vad gör du på dagarna? Eller nätterna? En ständig utmaning i mitt avancemang är att välja det bästa sammanhanget för min fortsatta utveckling. Redan första dagen fick jag rådet av min ängel att begränsa kontakten med personligheter som inte förstått att de bytt arena. Dessa individer är mycket övertygande i sitt desperata förnekande och skyr inga medel för att dra ner andra i kontraproduktiv depression. Jag fick snabbt lära mig att parera deras negativa budskap med ett bestämt "du är död". Vad vill du mig, Petra? Jag har tagit ett initiativ som rönt oväntat stor uppskattning enligt vad jag fått rapporterat. Vid slussen mellan världarna har jag satt upp ett meddelande att jag är frivillig hjälpare för nykomlingar. Mitt syfte genomskådades direkt. Här är allt transparent. Även om jag gör det för att ständigt vidga mitt kontaktnät och kan kräva belöningar, så ses denna tjänst som ett värdefullt tillskott för att underlätta snabb integration.
Så konstigt du pratar. Vad vill du mig? Jag vill hjälpa dig att göra din övergång smidig. Om du tänker göra slag i saken så kan du anmäla dig som hjälpsökande redan nu. Och skulle du välja att leva vidare ännu en tid så kan jag fixa förtur till ett personligt, lyxigt omhändertagande vid ankomsten. En slags gräddfil för nydöda. Tveka inte. Vad har du att förlora? Försvinn. Jag har ändrat mig. Jag vill leva. Till varje pris leva. Helt okej för mig. Om du skulle ändra dig så vet du var du kan nå mig. Jag är alltid här.